Estrela, vir lá do meu. Another Kalia. This one has a new controller system. Gud, du skrämde upp mig. Vad hände? Du skrämde upp mig. Varför? Ja. That's it. Han var bättre nu. Han följde med troppen när han startade från ettan och igen. Nu kan du ta ner, nu vill du.